Ja, för sista gången den här säsongen så har vi fått njuta av den här otroliga inramningen på nationalarenan i Solna. Nu har jag fått med mig Johan Lindholm, då Halmstads tränare. Du, en poäng räcker för er för att ni ska vara helt säkra på allsvenskt spel. Hur resonerar man som tränare då? Nej, vi resonerar väl som så att vi ska in och fortsätta på det vi har gjort. Det skadar inte att ta ledningen i matchen och jobba därifrån. Nej, men vi spelar och håller oss till planen som vi har gjort innan. Så inga konstigheter. Och hur ser den planen ut då? Hur vill du att ni ska uppträda mot AIK på deras hemmaplan? Det handlar om att fortsätta hålla ihop laget på ett bra sätt så att vi får bättre i vårt försvarsspel. Och sen handlar det om att ha ett eget anfallsspel som ger oss chanser och mål också. Tar oss till motståndarnas straffområde så ofta som möjligt. Men vi såklart så behöver vi hantera AIKs spel och sätt att sätta tryck på oss. Så att ta lite udden nu dem. Det blir viktigt för oss också. Kommer ni hålla koll på hur det går för Värnamo? Vi håller väl ett litet öga, särskilt i andra halvlek i alla fall. Lycka till. Tack. Så lät alltså från Johan Lindholm inför den här sista omgången. Vi ska också få prata med Michael Thomasen. Du, hur går dina tankar och den här möjligheten som ni faktiskt har nu att säkra tredjeplatsen? Aj, fantastiskt. Vi har fått anledningen och möjligheten för att spela om en plats i Europa. Vi är väldigt motiverade och helt säkert spänta, lite nervösa. Så vi får löpa det bort och så... Väldigt upptatt av att vi ska prestera på vårt bästa idag. Det ska vara ett sant AIK. Ni hade ju chansen att säkra den redan i förra omgången. Då fick ni det inte riktigt att stämma. Liksom, vilka taktiska korrigeringar gör du inför den här matchen? Hur vill du att ni ska upptäcka? Ja, nej. Det är lite, strukturen är lite annorlunda. Vi har gjort några små korrigeringar. Och det går lite på uttrycket som Halmstad har, men det mesta blir den grundläggande jobben, intensiteten vi måste spela på. Det är det som blir avgörande idag. Och hur mycket hjälp kommer ni få av den här publiken? Ja, det är som en extra spelare. Tack snälla och lycka till dig också. Tack. Det är alltid slinka in en annan ensam seglare också på borta sektion. Då, Emily, då kör vi. Självmål på till exempel. Det är klart att han har ju kvalitet i passningsspelet där de sitter, de där svårare passningarna därifrån. Typ och sen hittar in väldigt fint. AIK är ju ett av två lag, det är de och Gais som inte har fått någon straff i år. Sen ramlar över en redan på plats stående Rönning. Eller blir han neddragen? Nej, han blir neddragen. Det är Rönnings vänster arm där. Jättefin boll för den första från Tyko sen. Men kolla Rönnings... Ja, nu ser vi inte riktigt från den vinkeln. Men vinkeln innan så ser man att det är handen där som är kvar på Pitta. Som nog skulle man kunna ha den straff där. Första halvlekarna börjar ta slut på de andra arenorna. Samtidigt som Pittas på det här läget. Rönning är på halvdistans och Pittas skjuter i mål! Slår ju frambollen jättefint. Avslutet är ju egentligen helt perfekt. Dessutom har väntat lite för länge. Hittas där, men istället så är det ju perfekt tillfälle. Och han sökt löpduellen mot Andreas Johansson flera gånger redan i den här halvleken. Men nu så får han den där ytan han behöver. Två mål senaste tre matcherna. Och det behövde Pittas som har haft det lite tyngre under Thomasen med målskyttet. Framförallt behövde AIK den. Hoppsan, Agnerov just på ett friläge mot Nordfeldt. Agnerov i mål! Och en renad varnad Agnerov ska såklart inte fira mer vildsint än sådär framför en klack. Men jösses,
Vilket läge och vilket avslut. Upp i taket bara. Ja, alltså det här är ju Benjamin Tideman Hansen som får ta på sig såklart. Dock i det läget han ger upp. Han får så mycket tid på sig. Han får titta upp. Alla förväntar sig ett mål. Och då är han så otroligt distinkt. Tvekar inte överhuvudtaget. Bara stänker upp den i närtaket. Kyligt av Angero. Men oj, oj, oj. Vilket kostsamt misstag det där kan bli från Tideman Hansen. Ja, det är inte bara prestige som det spelas om nu. Vad gäller tredjeplatsen. Det är väldigt många miljoner. Såklart. Som kan skilja plats 3 och 4. Och självklart reaktioner med Agneros målgest framför AIK kortsidan. Och med ett gult kort redan på Agnero. Det är klart att AIK vill ha ett andra gult. Vill domaren göra det? Hallansson slår fram den här bollen. Fanne får kontroll på den direkt. Den tacklar direkt. Så här kommer ett kort ifrån Karlsson som är rött. Det är rött. Och nu är det väldigt upprörda känslor där nere på planen. Och det kommer att diskuteras saker, men allt det som tidigare har diskuterats i bedömningar kommer överskuggas av det här. Lamin Fanne ser ut att ha fått riktigt ont och är kvar på marken. Och vi börjar med att såklart hoppas att inget är värre än just smärta i det där läget. Men intressanta bilder väntar. Det är den 36:e minuten som Kristoffer Karlsson plockar upp det röda kortet. AIK fick ju avsluta matchen i fjol hemma mot Halmstad en man mer, men då var det mindre än kvarten kvar. Nu är det en hel halvlek och lite till. Ja, man ser. Ja, det är ju en väldigt tydlig bensax som Valentin sätter där på Fanne. Det såg inte så farligt ut live, men när man ser det igen, det är den bensaxen bakifrån. Precis som du säger, live, så tänkte jag att det där är max ett gult kort. Det var det jag trodde han skulle dra fram där. Men då måste ju Kristoffer Karlsson se det som att när Valentin väljer att fullfölja med en bensax, att det då är det som blir risk för skada, uppenbarligen för Fanne som olyckligt nog fastnar med vänsterfoten under. Och att bedömningen görs därefter helt enkelt. Och är det vårdslöst ska det vara ett rött kort, och då är det som Kristoffer Karlsson tycker att det är det Valentin gör där med förföljandet med bensaxen. Det är det för spel. Kikusen kastar in bollen. Än en gång en skarv som landar rätt för AIK. Conny Wallach här i 2-1. Jag frågade dig för en stund sen, ska de verkligen kasta långt varje gång AIK? Jag sa nej, hellre färre men värre. Och det här var ju värre. Och helt enligt plan också. Ser det långa inkastet, kolla Onni Wallacher där. Han vet att han får inte den första, det är Milosevic som stör tillräckligt mycket för att bollen ska landa hos Wallachers fötter. Ser där, kolla hur han släpper liksom Vinicius. Gör sig redo med kroppen mot mål och tar chansen när den kommer. Vilket spel nu som leder fram till att Fanne får bollen här. Det finns AIK i bort till deras straffområdet. Fanne letar efter den, hittar också i 3-2. Eskiled! Proppen ur!
på Bolton där, AIK. Halmstad hinner inte hem med tillräckligt mycket folk, men framförallt inte rätt folk i rätt yta. För Fanne, som ju du sa spelade fram till Guidettis mål i derbyt, gör det ju väldigt bra också här. Men att de är så många där på Bolton, kolla hur många svartklädda, gör det ju alldeles för svårt. Och snöpigt också för Rönning som är där. Men där luckan brukar finnas, ja. Det är ju där man står stadgad mot marken. Tre mål som det är nu då, eftersom laget måste vända sig. Ja, precis. Det är slut på den första halvleken. Eskil Ed avslutade den. Jag sa efter det röda kortet som kom i den 37:e minuten att nu gäller det för Halmstad att hålla sig kvar här. Dansa undan längs med repen. Det lyckades man inte med. Tungt, tungt kroppsslag från Balakari och en liten uppercut ifrån Eskil Ed dessutom. Därefter sätter AIK i tvåmålsledning inför den andra halvleken och dessutom med 11 mot 10 i det här läget efter det röda kortet på Gabriel Valentin i 37:e minuten. Vi får rösta där nerifrån, Camilla. Ja, men då har jag med mig Halmstads kapten Andreas Johansson. Du, vi måste börja med utvisningen där. En man mindre nu i dryga timmen har ni att spela. Hur ser du på det? Det är klart att det är tufft läge. När det väl händer så känner man ju att vi har 1-1. Det är ju positivt såklart och vi får överleva halvleken, men svårt att säga där jag står vad som händer. Men såklart inte alls bra för oss. Denna matchen ser väldigt tuff ut. Vi ska försöka göra ett försök och göra allt vad vi kan för det. Vad behöver ni göra nu i andra halvlek här? För att helst så ska ni få mer en poäng för att vara helt säkra och inte vara beroende av hur det går för varandra. Ja, så är det absolut. Det är klart att vi måste försöka, men vi måste vara... Hur mycket vi ska gå fram, ett till så är det väl helt dött, men vi måste ju försöka såklart. Men på slutet så bara vi kan få 3-2 så kan allt hända på slutet också. Så vi får väl in och se hur vi ska göra det taktiskt och hur vi ska göra det. Sen måste vi få ett lugn när vi tappar bollen, eller när vi vinner bollen så pressar de inte sig. Men där tycker jag vi kan lösa det. Vi gjorde det innan när vi har fullt manskap, men det kan vi göra nu med. Det är bara att vi tar bort den från mittfältet, så vi borde kunna lösa den då. Jättebra, tack snälla. Tack. Vi ska också få höra en röst från AIK. Då har vi Onni Vallakari här. What a first half from you guys? Yeah, I think we followed our game plan really well. And in football it can happen other team scores, but I think we reacted really well. We just continued our own game and yeah, I think we deserved the three goals. And now second half really important. We don't give any mercy. We just keep on going. Everybody keeps on running and doing what we're supposed to do. What do you say about your own game so far? Yeah, I think we know where the spaces are and we're trying to find the space. We have to be a little bit patient because they defend well, they defend low, but I think yeah, it's okay and now we just keep on going. Perfect. Thank you so much. Thank you very much. Vi tar gott alltså och kliver in i aktion för HBK till den andra halvleken där vi hörde Johan Lindholm säga ja, vi får bita i här. Det är ju en tuff uppgift, men till skillnad från i omgång och sen som bollvinnare. Fanne. Och 4-1! Jag var på väg med han inte dit. Fanne i favoritposition nästan. Framspelar igen. Känner han Saletros målskytt. Ja, andra assisten från liknande situation. Alla på mittfältet får en passning i djupet och som du säger har ju hittat assisten där. Inte bara i närmatch utan också i derbyt. Det var det från vänsterkanten den gången. Får ju upp den där bollen perfekt för Saletros som vi också ska inte ta från att avslutet där är väldigt fint. Svårt på nära håll med den kraften för Rönning. Här är den. 37 229 personer tittar på. Alla tiders allsvenska rekord är slaget
med marginal. Ja, vilken utandning för de blåvita från västkusten. Alexander Milosevic tackas av både med- och motspelare på vägen av planen och framförallt av hemmapubliken. Men det har väl inte hindrat någon från att köpa en uppespelare för det. Han kommer 5-1 också! I den 88:e minuten Pittas tvåmålsskytt. Fjärde målet på tredje matchen mot Halmstad. Victor Andersson gör ju bara när han gräver fram den här bollen. Och så blir det Fannes tredje assist också, yep. Va? Mm. Avskedsföreställningar här. Från Milosevic med avtackningen. Fanne med assisten. Frågan är om det blir det. Från Pittas också med två mål. En del som trodde på Pittas in förra året. Här kommer Fanny igen. Han spelar för Guidetti. Och Guidetti får inte bollen i mål. Ja, Fanny jagar fjärde assist ändå. Bra läge för Guidetti. Selina. Luriga, krumma tillslaget på något sätt som har burit frukt vid några tillfällen. Det blir inget tillägg på den här matchen. Men poängen är fördelad. Men hörnan ska vi ta såklart. Axel Björnström slår den. Fanny gick mot den. Men nådde aldrig dit. Men Hansen är den sista som rör den här bollen medan den är i spel. AIK vinner med 5-1 mot Halmstad i den här matchen där vi på förhand visste att Halmstad skulle kunna säkra det på egen hand med en poäng. Det var man aldrig nära att göra efter det röda kortet på Valentin i 37:e minuten. AIK behövde vinna för Djurgården gjorde, eller på väg i alla fall, inte helt slut där. Men Djurgården leder med 3-1 numera. Gjorde sitt där, AIK var tvungen att göra sitt.
Och när Ed skickade in 3-1 på tilläggstid i spel 11 mot 10, då kändes det som att det var mer eller mindre klart. Det blev definitivt klart med Saletros 4-1 mål. Och så fick Pittas bli tvåmålsskytt, både inleda och avsluta målskyttet i den 88:e minuten. Ja, men inte fy skam verkligen, Michel Thomasen. Grattis till den här segern och till tredjeplatsen i Allsvenskan. Tusen tack. Du, beskriv, om vi börjar med matchen då, för det var ju, hände mycket där i första halvlek och sen så blev det ändå en ganska behaglig resa in i mål. Ta oss igenom den sett ur dina ögon. Ja, jag är väldigt, väldigt nöjd med intensiteten vi spelade med. Det var en väldigt intens match i starten och vi visste att den ville bölka fram och tillbaka och... Jag är väldigt nöjd med de dynamikerna vi får till. Det var det vi hade fokuserat på. Scoringen kommer rätt ut av det vi hade analyserat. Så jag är väldigt, väldigt imponerad av spelarna. Och vi ger ju bort en scoring och vi lyfter oss igen. Och jag tycker responsen är väldigt positiv. Och i andra halvlek blir det lite cruise control för oss. Vi kontrollerar matchen relativt bra och får 2 scoringar till. Så nej, vi är väldigt, väldigt nöjda och glada idag. Vi måste också prata lite grann om Alexander Milosevic som alltså gör sin sista match här då i AIK-tröjan. Ja. Hur har det varit att ha haft han i den här gruppen? Nej, men det är du har en extra tränare, du har en extra coach, en extra ledare och du har en spelare med så mycket erfaring att det täller någon gång för nästan 2 spelare att ha så erfarna spelare i spelartroppen. Han har varit enormt professionell och varit stabiliteten i hösten. Bidrat så mycket och tycker han får en väldigt värdig farväl med klubben sin. Och det blir nog mer på gensyn för det jag tror där kommer att vara något spännande för Alexander framöver i AIK Stockholm. Det har jag en stor tro på. Men det, när han har betytt så mycket som du säger, han har ju levererat på plan, han har inte haft några problem med huvudet och allt det. Vad känner du som tränare att du förlorar honom då? Ja, nej, det är väldigt, väldigt, det är en väldigt tuff och tajt beslut som klubben har truffat på det här. Det är inte enkelt, men det är sådant att klubben har önskat att lägga en strategi där man balanserar lite spelartroppen, där man ser på allers sammansättning. Och med, som Thomas Berntsen har sagt, det var en komplex beslut med många ting som spelat in. Skadehistorik hade varit det hans hälsa. Han var tätt på att stoppa i sommar för det han har varit så utsatt. Och nu har han haft en väldigt flott höst. Mm. Men allt haft i betraktning så har klubben följt att det var riktigt att skilja lag på det sättet här. Och så har jag som sagt, och vi har en tro på att Alexander ska få en stor betydning för klubben framöver. Men det är inte bara Milosevic som försvinner. Det är Fanne som gör 3 assist här idag. Har varit fenomenal. Axel Björnström också avtackas här idag. Precis, men om man tittar på de som har haft mest betydelse för dig som tränare här under den här hösten. Hur ser du på att ersätta dem här då till nästa säsong? För det är inga små luckor som ska finnas. Nej, det är... Ska jag vara helt ärlig, idag så vill jag fokusera på allt det bra vi har gjort. Vi har en kämpejobb föran oss. Vi har en kämpejobb föran oss, ingen tvil. Nej. Men alla spelarna har betytt mycket för mig, alla. Alla har backat upp och stöttat och jag är bara enormt utmyckad över den kraften som vi har genererat samman. Mm. Ja. Det är fantastiskt, bra jobbat. Du, när du kom in här till AIK, då låg ni på en 8:e plats. Ni hade varit nere och dallrat på 11:e plats. Nu landar ni alltså på en Europaplats, topp 3 i Allsvenskan. Ta oss med på den resa som säkert för många kändes smått omöjlig efter ett tufft år i fjol bland annat. Ja, det har varit en helt, helt fantastisk resa. Och jag satte till spelare för att jag tror på er potential. Vi har så duktiga spelare. Så det var nog med att få snutt en trend som var tuff. Och jag tycker att jag måste lite peka på gemensamheten i det här. För vi kan inte snusa en person. Ofta blir det som tränare kom för mycket fokus. Men det är en gemensam insats och ett projekt för alla har bidrat. Så jag är väldigt stolt över den processen som har varit.
Tack snälla. Jag tänker att vi ska lyssna in också när de tackar av spelarna. Grattis till tredjeplatsen och en fin avslutning på den här säsongen. Grattis. Och sen har vi nästa kille, en trotjänare. Han anslutit för fotboll efter säsongen 2018. Debuterar för klubben 27 april 2018 i 2-0-segern mot Sirius. Sammanlagt 10 tävlingsmatcher under hans första säsong. Han har också spelat 56 tävlingsmatcher. Han har i dessa noterat för 31 vinster, 15 oavgjorda och 10 förlorade. Utöver hans insatser under guldsäsongen 2018 kan man även stoltsera med att han lämnar klubben med ett imponerande derbyfacit då han under sina 6 framträdanden noterar 5 segrar, 1 oavgjort resultat med 0 förluster. Nu står det klart att han lämnar AIK efter 7 säsongen i klubbens tjänst. AIK fotboll tackar derbyvinnaren och guldhjälten Bodimir Janosevic. Han anslöt AIK fotboll inför säsongen 2011. Gjorde en debut den 10 april 2011 när AIK besegrade Mjällby med 3-0 på Råsunda. Han blev utsett i matchens lirare dessutom. Och från den dagen har han varit en stor klubbikon. Bra med sin skicklighet, ledarskap, villkorslösa källor för klubben. Vuxit ut och blivit en av de största spelarna som burit den svart-gula tröjan. Under sin tid i AIK har han försvarat klubbemblemet på ett exemplariskt sätt. Förutom att han har gjort mål från Hammar Alvardan, sänkt Djurgården på en arena med enbart motståndarsupportrar. Stöttat sina medspelare när Blå Scout agerat lagkapten på ett exceptionellt vis och han även skrivit in sig i de svartgula historieböckerna för all framtid när han var med och lyfte Lennart Johanssons pokal på Guldfågeln Arena i Kalmar den 11 november 2018. Sammanlagt 210 matcher i svartgula tröjan. Ett enormt stort tack till vår lagkapten och kommer för hans trogna tjänst i AIK. Så låter det när ungefär 37 000 människor här inne på nationalarenan hyllar sin kapten Alexander Milosevic, alltså som har gjort sin sista match i AIK-tröjan. Åtminstone för den här gången får vi lägga till, man vet aldrig. Hans tredje sejour i AIK, det råder ingen tvekan om att han har betytt oerhört mycket för den här klubben. Och han lämnar dem alltså på en tredje plats den allsvenska säsongen 2024. Måste vi ta och lyssna på Milosevic. Från Rissne. Jag vet inte vad jag skulle säga redan då. Varje gång jag varit utomlands så har jag bara velat spela i AIK. Och jag vill bara säga ett stort tack från djupet av mitt hjärta. Jag älskar er, jag kommer alltid vara med er. Och glöm aldrig, det är ni som är fucking AIK. Milosevic som såklart tackar för stödet och den kärleksrelation som finns mellan honom och supporterna går inte att ta miste på. Nej, och det är ju för att han i grunden var en supporter själv innan han ens började spela i klubben, så att han har ju såklart spelat för att AIK ska vinna, han har ju spelat för att han själv gör bra prestationer, men han har också alltid spelat för supporterna, så att det där är en AIK-legendar som inte går av faktor. Och en stor ledare i detta AIK som kommer att lämna också ett stort tomrum efter sig, det kan vi slå fast. Utan tvekan, alltså, han är den sista spelaren som spelar på Råsunda, han är blå linjen hela vägen ut till fingerspetsarna med Rissne. Han är derbyspelaren som alla AIK drömmer att ha i sitt lag.
och han har burit den här klubben så många gånger på plan men också utanför plan. En riktig AIK-ledare, så att han kommer bli saknad. Platserna, men så lyckades man med. Och här kommer en kille som har fått tagit emot med all rätt och mycket hyllningar, Alexander Milosevic. Jag ställer samma fråga som jag ställde in för den här matchen, men kanske att de kan landa på något sätt nu. Vilka känslor går igenom din kropp nu efter sista matchen med AIK? Nej, men det är... Jag är glad att du vann matchen. Det är typ där jag är just nu. Sen alla de här känslorna efter när man träffar människor, vissa som gråter. Det betyder väl att man har gjort något bra under sina år här. Så att, det är jag väldigt glad över och stolt. Går det liksom att ta in att liksom den här sessionen i AIK är över? Jag tror ju... Just nu så är säsongen över. Det är väl när det börjar närma sig att det är försäsong och man ska komma tillbaka. Och så är det inte det här man kommer tillbaka till. De här kvällarna här, dagarna när man spelar framför våra supportrar, derbyna framför allt. Det kommer vara tråkigt, men som jag sa, jag går rakryggad härifrån. Jag har varit mig själv hela vägen och det är jag som sagt väldigt stolt över. Du gjorde ju debut då med AIK 2010. 11. 2011. 11. Kan du sätta ord på vad den här klubben faktiskt har betytt för dig? Det är som jag sa tidigare. Den har format min personlighet. Den har gjort mig till den fotbollsspelaren jag är idag. Att kunna hantera motgångar. För jag vet att det är en klubb där... Man kanske går ner sig lite när det gäller motgångar och det blir tufft, så är det AIK. Du måste vara väldigt, väldigt stark mentalt för att klara av det. Och det lärde jag mig redan när jag var 19 år när jag kom hit. Att det är den miljön man vill växa upp i som fotbollsspelare och utvecklas i. Och det har bara bärt med mig hela tiden och försökt hjälpa mina medspelare med detsamma. Jag måste bara ögonblicksbilden av nästan 30 000 inne på Strawberry Arena. Som sjunger Milo, alltid en av oss, när du är på väg ut och du applåderar tillbaka. Hur skulle du beskriva det för någon som aldrig upplevt det? Som jag sa innan, när man är i bubblan så tänker man inte så mycket på saker runt omkring. Utan när du är i bubblan, du går ut, du gör allt på träning, sen kommer en match och så ska du vill vinna matchen och så vinner du matchen och så bara fortsätter du och så får du någon fråga i intervjuer. Och ser man sig själv i intervjuer utan att försöka för mycket med det här vanliga. Ja, men det är väl det som har varit grejen hela tiden. Och att man har gjort ett stort intryck på människor under de här 13 åren, vad det är. Det känner jag av lite nu när man läser meddelanden som folk skriver till en på sociala medier. Och det är väl då jag förstår lite att det jag har gjort är väl något bra. Något kvar. Kom igen. Jag har blivit ödmjuk. Du sa ju det också, hörde jag, att när du har varit iväg från AIK så har du alltid längtat tillbaka. Liksom beskriv den känslan. För att när jag kom hit 2011 så... AIK för mig, det var ett ställe där jag kunde vara mig själv. Det spelade ingen roll. Vilken spelare, inte bara jag, alla andra spelare kunde vara sig själva. Alla kom från olika förhållanden. Vi kunde ha spelare från Djursholm, vi kunde ha spelare från utlandet, vi kunde ha spelare från förorterna. Men alla hade utrymme att vara sig själva. Och det är väl det som har varit min syn på AIK under alla dessa år. Och jag väl, när jag blivit äldre också, känt att om den här unga spelaren gör på det här sättet så är det bara på... Det är han. Han måste få vara sig själv för att kunna utvecklas som fotbollsspelare men även som person. För att när man blir äldre så förstår man kanske lite annorlunda vad som är rätt och fel. Men när man är yngre så man är fortfarande i en lärningsfas lite. Och AIK har gett det utrymmet till spelare att vara sig själva under de åren jag var här tidigare. Så att det är för mig, det är AIK. Vilket minne ligger dig då allra varmast om i hjärtat? Det skulle ju SM-guldet 2018, den säsongen och de sista två månaderna där, det var väl nästan som det var förra året för oss lite grann, den ångesten som man hade i kroppen. Jag tror inte alla alltid förstår att jag tror att varje fotbollsspelare lever med när det handlar om inför matcher. Det är alltid en, jag skulle inte säga att det är en jobbig ångest, men det är en skön ångest inför matcherna. Och sen när man vinner matcher så släpper det bara om man mår som...
fantastiskt igen. Så att den har alltid levt med, och att komma förberedd till en match, att alltid ge sitt yttersta på träning, och att veta att för mig har det aldrig varit att jag lever fotboll 4-5 timmar om dygnet, utan när jag varit i AIK har jag alltid velat leva AIK 24 timmar hela tiden, vart jag än är, och velat representera AIK på det bästa sättet bara jag kan. Så att för mig har det också, det har gjort mig mognare som person och lärt mig livet på ett annat sätt. Hur har det varit då när liksom du och Berntsen började prata och det kanske landade hos dig att det skulle inte bli någon förlängning? Alltså, kan du ta oss med på den dialogen lite grann? Nej, men vi pratade väl först och det var väl egentligen inte så mycket om sakerna. Det var saker runt omkring. Sen träffades vi nu senast, jag kommer inte ihåg vilken dag det var exakt, och de sa att de inte hade valt att förlänga. Fine för mig, så att... Det var väl egentligen inget mer med det. Så det är en del som undrar, du erbjöds inget kontakt överhuvudtaget? Det var inget prestationsbaserat? Ingenting. Hur känns det? Men som för mig är det, jag ska vara helt ärlig och säga, jag tänker inte så mycket på just den tiden, för att om jag börjar tänka på det och tänker för mycket så kommer det negativa tankar kanske eller vad som helst. Utan för mig vill jag se tillbaka på den grymma tiden jag haft i AIK, och det är det viktigaste för mig. Vet du vad som väntar härnäst för dig då, eller liksom hur går tankarna framåt? Nej, men jag känner mig i jättebra fysisk form. Jag känner att det är kul att spela fotboll utan att ha problem som man hade tidigare. Framtiden, vi får se. Jag är inte orolig, om jag ska vara helt ärlig. Nej. Närmaste framtiden då? Ikväll? Blir det någon liksom tackning eller firande? Eller? Jag hoppas John har löst något, annars blir jag besviken. Ja, du ska inte styra upp sånt. Nej, någon annan precis. Chans åt dig. Så att, jag hoppas att han chockar mig nu, annars vet jag inte. Det är du värd. Grattis till en fin tid i AIK och till att få lämna AIK på en tredje plats då. Stort tack.